Kristi himmelfärdsdag har en väldigt kort evangelietext. Men jag vill läsa de två verserna ifrån Markus evangeliet, det 16 kapitlet, vers 19-20. När Herren Jesus hade talat till dem blev han upptagen till himlen och satte sig på Guds högra sida. Men de gick ut och predikade överallt. Och Herren bistod dem och bekräftade ordet genom de tecken som åtföljde det. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Jag vill citera några tankar som en präst och psalmförfattare har skrivit ner. Hon heter Kerstin Hesslefors Persson. Hon skriver så här: Kristi himmelsfärd är mer än bara ett par fotsulor som försvinner bland molnen. Engelskan har olika ord för himmel och himlavalv, heaven och sky. Men svenskan har bara ett, himmel. Detta kan bidra till att blanda samman himmel som ett uttryck för Guds närvaro och det gränslösa himlavalv vi har över oss. Denna dag, Kristi himmelfärdsdag, kommer mellan två konkreta helger. Bönsöndagen om bön och pingst om tröst och mod. Fokuserar vi mer på vad avskedet betyder än hur det går till, kan himmelsfärden bli något annat än en raketuppskjutning efter påsk. Riktningen är neråt mer än uppåt, inåt mer än utåt, här och nu mer än där och då. Varje avsked rymmer förändring och potential till något nytt. Jesus lämnar tid och rum för att vara närvarande nu och sen. Jesus lyfter sina händer och välsignar. Välsignar. Och ger oss tecknet, det goda tecknet. Gudomlig närvaro som ger trygg förvissning om att nuet bär och framtiden går och hoppas på. Gud har makten att älska oss underifrån. Inte regera uppifrån. En kärlekskraft att leva av och ge vidare. Välsignande händer som famnar oss. Och en röst som lovar att vara med hela vägen. Bortom tid och rum. Ändå ständigt närvarande. Tillvaron öppnar sig. Det var Kerstin Hesslefors Perssons ord som jag ville dela även med dig. Amen. Det stod där och såg uppåt höjden den dag deras Herre försvann. Säg, var det nu slut på fröjden? Hur kunde, vad menade han? Hans rike var ju skulle väl han regera med fridens och kärlekens makt.
Vad sörjer ni för, sade ängeln, som stod där så luftig och lätt. Er vän ska ju komma tillbaka på alldeles samma sätt. Vi är några ännu som hoppas i skymmande 2000-tal att paradisträden ska knoppas i dödsskuggans jordedal. Att vapnen ska smidas i plogar och lejon och lamm bo ihop i oförorenade skogar. Så Herre, hör mitt rop. För nu är det kris på jorden. Hör hur den jämrar sig. Jag lever